Okej. Försök undvika det. Utan istället, tänk mer. Du får mer ut av det i alla fall. Den är ganska självklar. Den var lite skum, men det var en knäknuff, jag vet inte om ni såg det. Jag testar den igen. Sen knuffar jag den med knät. Det är svårt att göra exakt samma sak två gånger. Yes, och igen. Superenkelt. Men om vi tar den superlångsamt så ska vi se hur jag inte vill att den ska se ut. Okej. Fel. Nej. Ja. Det ska vara en koordinerad rörelse liksom. Nej, jag ska visa. Vi kör långsamt.